Rappenbrook City killer Raps clown. Raps nice, cause I'm the ghost rider, and I will force you to throw up like graffiti writers. That's how it is, sonny. It ain't that hard. I'm not there like a virgin at a maternity ward. You want a session? Hey, ready when I be rocking you steady. Flow sharp as a machete when I be dropping it heavy. Always, all day, on the call like ball play. I'm just chilling like the bird of all squeeze all the action, make it all into one picture, one reaction to the mixture. It's the combination. Now, you ain't a Jackson just because you hold a mic. Get off my back, y'all. I don't really pick a ride. Han har haft problem med bängen. Jag har inte haft det, men det spelar ingen roll. Jag kan ändå läsa rappen. Fuck it, du vet inte, men jag vet mycket. Det spelar ingen roll om du har bling eller smycke. Jag är från Göteborg, jag är från Balkan. Så jag kan ta din kamera och sälja den tillbaka. Shit, folk behandlar oss som fakar. Vill inte spela apa. Mannen, lyssna, jag är inte vek. Min shit är säkert. Fattar hur jag spottar röda rucka som en split.